Det är tid att sammanfatta veckans nyhetshändelser, både de som ni kanske känner till men kanske även sånt som inte riktigt har fått plats i flödet. Malin Collin, Thomas Ritter, välkomna hit. Tack så hemskt mycket. Thomas, jag det är tala om en strejk på gång. Ja, det, vilket flöde det har varit. Det händer massor hela tiden. Erik Bengtsbo fick ju till slut ta sin mats ur skolan här då, toppmoderaten. Det har demonstrerats för pensionärer. Det blir strid om LAS i riksdagen, men just det. Det är en jättestrejk som pågår här sedan i fredags. Alla SAS-piloterna i Norge, Sverige, Danmark, i stort sett i alla fall, strejkar. Tiotusentals passagerare berörs när mängder med flighter ställs in. Och så vitt jag vet, när vi sitter här så pågår inte ens några förhandlingar. Så att det här kan bli en långdragen historia. Sen är lite frågan, vad är det egentligen de strider om här parterna? Inte ens det är de riktigt överens om faktiskt. Arbetsgivarna säger att de vill ha, alltså att facket då kräver 13-procentiga lönepåslag jämfört med 2-3% för övriga arbetsmarknaden. Och då säger de att en SAS-pilot tjänar i snitt 93 000. Men då säger facket att det där är ganska missvisande. Ingångslönerna är betydligt lägre. Och egentligen handlar det här mer om arbetsvillkor, egentligen ganska mycket om scheman. Piloterna menar att det går inte att ha ett normalt liv, för att man vet inte med 2 veckors varsel hur man jobbar som SAS-pilot. Och så är man dessutom oroliga för att SAS tar in piloter från andra håll, från underleverantörer, för att få ner priserna helt enkelt. Om det här nu blir långvarigt, det är nog inte bra för någon. Som vi vet, SAS har länge brottats med ekonomiska problem, även om det på senare tid har gått hyfsat bra för dem. Det kostar massor med pengar den här jättestrejken. Och det är ju inte bra för varken då fack, alltså piloterna, inte för företaget, definitivt inte för passagerarna. Vi får se om de ens börjar förhandla. Just nu alltså, inga förhandlingar på gång. Lite underligt, man får inte riktigt veta heller ju vad de slåss om. Man får bara höra argumenten från arbetsgivaren som gärna talar om vad snittlönen ligger på, för det är ju en hög snittlön. Men ingångslönen är ju betydligt mindre. Exakt, så inte ens vad de bråkar om är de överens om. Nej. Malin, vi har haft mycket torka och bränder, Thomas, också. Mm. Har vi verkligen märkt i nyhetsflödet? Det har väl du jobbat med dagligen nästan? Ja, och inte bara dagligen, jag vill säga timligen. Det har varit mängder med bränder, hundratals om inte till och med tusentals bränder runt om i landet. Och det här är liksom en paradox, för samtidigt som många av oss njuter av att det är soligt och varmt, så är baksidan av det här myntet minst sagt allvarligt. Byggnader har brunnits ner. Folk har ju tvingats lämna hus och hem. I Hästvede till exempel i Skåne, där har brunnit väldigt mycket. Där har alla inte kunnat återvända hem ännu. Så att det har varit väldigt mycket bränder. Det är väldigt torrt i skog och mark. Räddningstjänsten har slitit som djur, bokstavligt talat. Och gjort hjälteinsatser och lyckats kontrollera ganska många bränder väldigt snabbt, ska vi säga. Där har vi i och för sig hört nu att väldigt många är trötta i räddningstjänsten. De har fått jobba väldigt, väldigt mycket. De skulle behöva hjälp av lite regn. Och vi såg i Lindas prognoser att det är lite regn i prognosen. Men det skulle behövas betydligt mer än vad det är så. Vi pratade faktiskt utanför kameran med en brandman igår, som sa direkt citat: folk är dumma i huvudet, slut citat. Och det han menar då, det är alla dessa bränder som omedvetet eller för den delen medvetet är anlagda. Folk grillar, folk eldar skräp fast det är eldningsförbud. Gör inte det. Det är alldeles för torrt där ute. Det tar sig direkt. Torrt är det. Det är så himla torrt att även bönderna skriker efter regn. Det är knastertort där ute. Det växer inte. Och eftersom man inte efter förra supersommaren, torra sommaren, kunde spara i ladorna, som politikerna brukar säga, men rent bokstavligt talat, så finns det inga reserver. Så börjar det inte regna snart, så börjar det inte växa snart, och då kan vi ha ett riktigt krisläge även för bönderna. Så vi får se hur det blir. För nästa grej är också att det varnas för låga grundvattennivåer redan i april. Så att jag tror nog i det långa perspektivet här så säger politiker och myndigheter, det har de bedyrat under veckan här, att vi är bättre rustade inför sommaren än vad vi var förra sommaren. Men jag tror i korta perspektivet kan nog ganska många glömma majbrasan och kanske faktiskt också att fylla på poolen. För det är illa ställt just nu. Det är torrt. Mm. Vi får en specialväderprognos lite senare också under morgonen, och då ska vi titta på hur brandrisken ser ut. Då har vi då förra helgens händelser som fortfarande är färskt minne. Jag tänker då förstås på terrordådet på Sri Lanka. Precis, det har ju egentligen fortsatt under hela veckan. Själva dåden var ju förra söndagen, ungefär samtidigt som vi satt och gjorde veckans svep då. Men sen har man ju hittat flera sprängladdningar, man har hittat detonatorer. Så sent som igår vid ett stort tillslag mot misstänkta terrorister så utlöste ju en
självmordsbombare sin laddning och flera människor dog, eller väldigt många människor, det var 15 som dog bara där. Det här är ett av de värsta terrordåden på mycket länge, runt 250 döda. Och på påskdagen var det ju då mot lyxhotell, och, men också mot kyrkor då, där väldigt många människor drabbades kring detta. Det hemska i detta var att det var fanns varningar. Men som säkerhetstjänsten schabblade bort helt enkelt. Så att det här gick att genomföras. Därför har politiker avgått och polischefer och annat har avgått här under veckan. Så det har också hänt då i svallvågorna av detta. Sen har det väl framkommit lite mer om vilka som ligger bakom. Man pekar ut två grupper av jihadister, terrorister, mördare. IS har dessutom sagt sig ligga bakom detta utan egentligen några bevis. Men man har hittat någon IS-flagga och sådär. Oavsett IS-inspirerat kan man väl säga på det här tillvägagångssättet. Dessutom har det framkommit då att det här var, sägs i alla fall, var inspirerat, eller en hämnd rättare sagt, efter Christchurch-dådet då, där en ensam högerextrem mördare, terrorist, sköt ihjäl muslimer. Och det i sin tur ska ju enligt honom då ha utlöst av händelserna på Drottninggatan i Stockholm. Och dessutom, Anders, nu på morgonen så berättade ju Ranja och Peter Lindgren från USA här att en man öppnat eld i en synagoga borta i USA. Mm. Det ska också då ha varit inspirerat av de här händelserna den senaste tiden. Så det är hämnd på hämnd på hämnd på hämnd. Mängder med människor dör. Mängder med anhöriga som sörjer sina döda runt om i världen. Man kan verkligen fråga sig varför detta får bara pågå. Ja, sånt mörker, så mycket sorg. Oavsett var någonstans i världen som det är inträffat. Onödigt dödande. Ja,